Hej allihopa och välkomna till en ny video. Gud vad obehagligt, nu har jag ett helt annat objektiv och då är det liksom inte blurrigt i bakgrunden. Så det ser väldigt stökigt ut. I dagens video så ska jag testa Avoras nya kollektion. Och om ni undrar vad jag har på läpparna så är det NARS nya Afterglow Lipstick. Det känns som att det här är det nya. Så ja, jag får ta ett paket så vi ska öppna det direkt. Om ni undrar vad jag har för bus på mig. Det här är egentligen en bus som man sprider i ansiktet från Coco & Eve. Men jag har använt det på dekolletage. Lite som Bra Felicia jag brukar göra. Och det är så nice att göra så. Senaste släppet från Avora var inte alls lyckat. Jag behöll en sak och jag har inte ens använt den. Thank you for your order. Så jag hoppas att det här är lite mer min smak av kläder. Först och främst har vi en carry top som ser ut så här. Som är liksom ribbad på sidorna. Alltså det känns som Gina Tricot har ju typ den här typen av kollektion ute nu. Seamless collection, I don't know. Någonting sånt. Så det är väldigt, väldigt lik den. Speciellt när man kommer se då kjolen som hör. Som jag också har nästan i samma färg fast från Bershka. Gud. Ja. Men det känns lite mer rejälare i materialet. Så jag hoppas att det här sitter bättre på kroppen. Okej, nu har vi en liten annan vinkel här på... Jag vet inte vad ni tycker om det. Jag tycker, alltså den här kjolen, vad händer med internet? Det här är inte nice. Om vi börjar med kjolen. Alltså den sitter så himla skönt. Den är liksom, känns verkligen dyrare i materialet. Sitter uppe där den ska, men liksom inte för tight här. Är mer tight vid låren på mig. Men alltså den är super, super bekväm. Jag tycker att den är smickrande på min kropp. Alltså det fick jag ändå frågan om. Bara såhär, du som har hip dips, liksom. Hur tänker du när du väljer kläder? Och hip dips, många har det här. Och det är ju just att det går, för mig går det in här, lite ut här. Sen går det rakt och sen så går det ut igen här. Så vet inte jag egentligen hur mycket man bör prata om det, för att det här gör ju också andra mer uppmärksamma på sin egen kropp. Men jag tycker inte att man ska liksom behöva tänka på eventuella skavanker på ens kropp. Liksom så här, ja jag har hip dips, de syns i vissa vinklar men i andra vinklar syns de inte. Och vad spelar det för roll? Jag tycker att jag är fin i tajta kläder även om jag har hip dips. Och jag tycker inte att det borde liksom ta bort möjligheten för mig att ha en tight klänning eller kjol. För de flesta, man tänker att nej men jag är väl den enda som har hip dips, inte jag. Men när man själv har det liksom. Men många har det, bara att det kanske inte syns när man poserar så här. Eller ja, hur man än poserar. Med det sagt så tycker jag att den här kjolen är super, super bekväm. Jag hoppas och tror att den inte kommer bli liksom nopprig. För det har ändå min andra kjol från Bershka blivit. Man bara, jag har inte så nice fingrar i mig till att spela golf. De blir lite så här skrovliga. Jag skulle säga att toppen är jättefin också. Men det är lite så här, jag gillar mer typ alltså ett öppet dekolletage. Jag gillar att visa liksom mina nyckelben. Och det här tar liksom bort allt. Men väldigt, väldigt fint tillsammans. Det ser ut som en klänning. Ja. Så det blir eventuellt väl lite konstig längd på den här typ. Men ändå skön. Så det blir eventuellt att jag behåller kjolen men inte tröjan. Sedan har vi ett par trousers. Som ser ut så här. Ser ut så här inuti. Det svarta. Jag har ju typ inga kostym. Jag har inga kostymbyxor uppe. Så jag hoppas faktiskt att de här sitter svinbra. Det hade varit väldigt, väldigt trevligt att liksom börja säsongen med ett par otroliga byxor. Svarta sådana.
Okej, då har vi de här byxorna. Alltså jag tycker att de är svinsnygga. De är dock lite långa. För det känns lite som att man kommer, ja, alltså släpa i. Men, ja, nu ska vi se. Det känns som att liksom Saga är personen som just har, men alltså nej, det här är så snyggt. Hon har väl byxorna så här. Jag är för gammal för att ha byxorna så här. Oj. Nu sitter de ju bättre överallt. Men alltså, de här, det här är verkligen ett par bra kostymbyxor. De känns rejäla. Alltså, de här sitter precis som kostymbyxor ska göra på mig. Jag hade kunnat haft kanske en mindre storlek, men jag tror inte att de hade suttit lika bekvämt. Jag tycker att det är skönt att de är lite lösa här. Ja, alltså de här är alltså svinsnygga. Vad kan de kosta? 2000 kronor. Kanske. Och den här toppen är från Stradivarius. Har den i tre färger typ. Ja, nej men jag gillar verkligen de här byxorna. Bra jobbat. Sen har vi ett par jeans som också, alltså, ser väldigt, väldigt speciella ut. Stora fickor fram, stora fickor bak. Någon grej på knät, jättevida. Okej, okay, alltså de här byxorna är så sjuka. Alltså ni ser hur de ser ut liksom. Bakifrån, nej men alltså så jäkla stor ficka där nere. Vad händer? De går ända ner. Alltså de är lite för coola, de är så tunga, rejäla. De sitter väldigt bra. Lite eventuellt stora i midjan. Men annars sitter de väldigt bra och är svincoola. Men ja, de är för långa. Det är så sjukt att de är så långa. Hur, vad ska jag på med då? Eller vad ska jag för storlek liksom? Jag är 1,71. Det är det som är svårt med byxor. Men jag gillar att de är väldigt långa. Men det här, jag kan ju inte ha de här utan att släpa sönder liksom. Så det blir det ingenting av. Nu fick jag förfrågan om att vara med i fotbollsmorgon här. Mattias Bolin, vem är det? Jaha, han. Jaha. Niklas Bergström. Då ska jag vara med på fotbollsmorgon på fredag och prata om golf och Ryder Cup. Så det måste ni titta på. Gud vad roligt. Vi har en tunt linne. Oj, oj, oj. Som är lite längre. Det är inte liksom kroppat som det så många andra är. Så det här blir väldigt, väldigt fint att testa. Vi har en längre kjol. Den här kan ju verkligen vara ett, alltså typisk, alltså man vill ju ha en lång kjol under hösten och svart som den här. Så jag tror att det här kan verkligen bli, det ser dock genomskinligt ut. Så vi får se hur det här ser ut tillsammans. Okej, alltså den här kjolen först och främst, den är för gulsigt. Alltså den är ju ett speciellt material. Men den sitter så himla fint. Kroppen går liksom in här. Alltså den sitter perfekt på mig. Och ni bara nej. Taskigt. Alltså. Nej men den är så fin. Det blir alltid så för mig. Här. Att det blir lite. Det går in. För man har liksom en mage. Sen går det in. Och sen går låret ut. Så det hamnar det lite sådär liksom. Men det är så min kropp ser ut. Men sen det här linnet. Alltså. Det är så fint att just gå ner. Det är asymmetriskt. Det är en liten slits där. Man knyter i ryggen. Alltså det är så romantisk. Och superfint i den här kjolen. Så alltså jag är så glad med de här plaggen. Från Avora i alla fall. Alltså det är liksom bekvämt att få sig. Men liksom ändå sexigt, vackert. Alltså det här är verkligen basic plagg. Som man behöver.
Alltså det här linnet kan man ha liksom på jobbet, restaurangen, festen. Samma sak med den här kjolen. Jag tycker att det här är så, så fint. Och sen har vi någonting som ni ser kommer vara en otroligt svår uppgift för mig att ta över mitt huvud just nu. Det är deras t-shirt som man kan ha på sig på massa olika sätt. Alltså ser ni hur den är designad? Jätteintressant. What? Vad är det för muff? Är det här en axelmuff? Muff, muddar. Ja, och jäklar vad sjukt. Vilket plagg ska ha de här? Det är tröjan. Tröjan, tror jag. Okej, jag använder liksom en påse eller någonting för att kunna få över den här tröjan utan mitt ansikte. Jag tror att det här är till för den här tröjan. Det känns weird att bara... Så, då ska den sitta där. Väldigt oklart. Man bara, okej, nu är det hockey. Vad ska det vara med i? Oh my god. Nej. Oh my god. Vad är det ska vara armpuffar i? Våra. Jackan kanske. Inte den här, jag är dum i huvudet. Ja, då tar vi ut det här. Ja, tröjan. Super. Oj. Supermjuk, superskön. Ska vi testa det med lite andra plagg? Ska vi testa det med kostymbyxorna? Och ska man ha det så här? Men det kanske... Nej, alltså jag kommer inte använda den. Tror jag. Hur vill du ha dem använda den på... De använder den med alla plagg typ. Det funkar med alla plagg ska jag göra. Men... Ja, oh, nej. Jag förstår grejen, men jag kommer inte använda den. Nej. Nej. Sen har vi en jeansjacka. Eller något sånt. Spännande, spännande. Då ska vi få i de här muddarna. Det finns ett fack för de här. Nej. Ja, nej, alltså det passar ju inte mig riktigt. Lite väl. Ja, och jackan i sig. Jag tror inte att jag gillar skärningen riktigt. Att det blir så för flickigt. Jag hade mer velat ha typ... Oh, något sånt här. Hur coolt var inte detta? Jag bara vek in. Då är jäkla varmt det här var. Det är inte elden. Men liksom, jag tror att... Ja, alltså det här passar ju väldigt bra tillsammans, men jag kommer inte behålla byxorna. Och så här ska inte jag känna. Ingen video alls, tänker jag. Alltså, vi behövde skicka ut en ny video. Ett mycket bättre släpp från Avora, tycker jag. I alla fall om det ska passa mig. Så ja, jättehärliga plagg. Ja, och snart, jag köpte julkalender i morse från Kaja. Det kommer en Moa Mattsson kollektion haul. Det kommer en veckovlogg. Det kommer allt möjligt. Så ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen i nästa. Thank you.